Det får jag väl säga. Det här är en årlig tillställning som vi brukar ha i slutet av året för att samla alla, så att säga, våra FM, EM och VM medaljörer, allt som finns, till ett sån här enkel kaffesits här i kommungården, som då brukar också sluta med lite blomsterutdelning, stipendieutdelning som idrottsnämnden sköter om. Och fullmäktige och styrelsens vägnar så vill jag framförallt tacka er för insatsen ni har gjort och insatsen som har betytt att kommunens namn Pedersöre har synts både här och där. Det har ju verkligen glatt oss, och man ser också att skaran som sitter kring den här borden har blivit långt fler för varje år som går. Och man kan inte tolka det på annat sätt än som är fallet, att när någon når framgång och börjar nå framgång så drar de andra med sig. Och det är ni också det bästa beviset för. Jag ska inte bli långrande, försöker jag faktiskt alltid undvika, utan jag säger bara ett verkligt stort tack till er alla. Och jag hoppas att ni ska ha lycka och framgång med er också nu i fortsättningen. Som jag sa, är ni alltid från FM till VM medaljörer och guldmedaljörer här. Och jag kan ju ändå inte låta bli att passa på tillfälle och säga framförallt åt de fyra där ändan, att det är bara faktiskt någon dag nu tills det smäller i Ilomans, att ni ska faktiskt stor lycka med er, för att vi blev verkligen superkändis, eller ni blev, men kommunen fick ju åka snålskjut, så vi kommer också att bli känd i hela Finland. För jag brukar säga, riksdagen visste inte så många vem var Pedersöre var och folken var, men efter den här dagen så då visste bra många varifrån man var, mycket bättre än tidigare. Så jag säger verkligen lycka till och hoppas att det går vägen. Jo, tack ska ni ha, och jag ger ordet åt idrottsnämndens ordförande Ingvar Wik. Varsågod. Jo, tack för ordet, bästa idrottsflickor och pojkar. Det är faktiskt blivit en tradition det här som Boris sa här, denna utdelning, och vi kan ju glädja oss åt att vi år för år blir allt flera. Det var faktiskt tur att vi har fått ett nytt ny kommungård här, att vi har rum. Det skulle ha varit faktiskt problem i den gamla, vad det ser ut. Det är faktiskt så att det ända sedan år 77, när kommunen då, att vi ska säga, det blir Storbritannien, den kommunen nu har, att haft med att dela ut och premiera fina idrottsprestationer. Och för att det nya som kanske har kommit med, så det sker att tala om lite kriterierna för det här och vem som kan få dessa. Och då är det på det sättet, enligt det beslut som vi gjorde redan från första början, att det under 16 år och upp till seniorklasserna i sådana tävlingar som då där FM-status, så där kan man få stipendier, man kan få blommor och man kan få medalj. Och det är också tävlingar då som är högre än FM, ska vi säga EM, VM och OS givetvis. I de här riktigt officiella grejerna har vi inte haft någon nu av den kategorin här, men vi väntar med spänning på den första ska komma. Sen är det då det som är under 16 år, det finns ju klasser under 12 och 14 år, och det finns ju också givetvis klasser för, ska vi säga, old boys, eller det som numera heter veteranidrott, och de kan då också få en utdelning med icke-stipendier utan medaljer och blommor. Det här gäller också, ska vi säga, handikappidrotter och andra idrotter som det då mycket nu har kommit in i bilden på senare tid. Och det här är också något som har gjort att det har blivit allt fler som vi kan då få hit just det här tillfället. Utgående från det här då så har vi ju som sagt hela 17 stycken här idag som ska få någon form av utmärkelse här. Jag grubblar på, jag tänkte på lite i den här tillställningen, vem ska man börja med? Ska man börja med flickorna? Ska man börja med pojkarna? Ska man försöka ta prestationerna? Men jag kom fram till det att det är inte att försöka ta det i den tidsföljd, alltså så som ni vann den här framgången under fjolåret. Nej, förlåt, det här året är det här. Det mesta åtminstone. Fjolåret kommer in i bilden nog, men att det är mycket lite, det är det här året. Och då tänkte jag börja på det sättet. Jag tror att vi gör det på det viset att jag presenterar det som ska få, och så delar vi ut här. Så ni får medaljer och de som får stipendium på det, och Boris sköter om blomsterutdelning, vad det inte så vi skulle göra. Och då börjar jag med Börje Forsman. Han var med redan på 86, det var en långt tidigare förstås, men då deltog och vann en framgång
som gjorde att du har rätt att få din utmärkelse här, och det var då i krigsveteranernas FN-insats. Och där blev du då etta, och det var i slungboll, resultatet var 3,65. Det här var på 86. Men av någon anledning så kom vi inte att uppmärksamma det här, men vi vill rätta till det nu, och då vill du också säga ytterligare att i år blev du fjärde. Så du hittar snarare också att våra finnar framgår så kommer rätt här. Så jag vet då att du kommer fram och får dina blommor. Det är ju krigsinvaliderna. Det var krigsinvaliderna som är. Sen kom vi då in på 87, och då fick vi faktiskt en flygande start. Så som vi redan var in på, så var det då vår guldlag i Leppävirta som kom in i bilden. Och det var faktiskt en framgång som har talat om otroligt mycket under detta år. Och som kommer att talas om också i framtiden. Oberoende av vad ni gör nu, så är det någonting, det var så enastående det som då gjordes. Och att vi då flög in direkt i alla, ska vi säga, hem här i Finland på en gång. Så det vände upp och ner. Och det gjorde det som vore saker, det så är det notligt sen otroligt mycket på ett pojde. Och det som då stod för den bravaden, så det vet ju alla idag, men vi ska se namnen här ändå. Och ni får då samtidigt komma fram här. Jag tar det då i den ordning här, som är då skida där efter vi läppar vilka Leif Häggman, Teemu Vesala, Fagerai, Ilman Lind. Det var givetvis en bravad som skapade stipendier för, men nu har vi levat ut den tidigare, så vi har inga stipendier idag, men vi har välsblommor, medaljer, applåder och visslingar som det brukar heta i Janne Karlssons skola. Grattis! Ja. Det är en flicka som har varit med oss nästan varje gång sedan vi började med det här på 77. Jag vet inte om det har varit bort någon, det är Karina Zellman som har faktiskt varit för den här bravaden. Och hon var då också med i Kuortani, det var inom UCFM, där du blev tredje, med resultatet 5,89. Egentligen var du väl andra där, för att det var då en svensk deltagare, var det Lotta Wallin? Lena Wallin var det som var där. Så det är egentligen andra, men det står 30 här och det är nog riktigt resultatet var 5,89. Sen var du med i Kuopio och där var du med i längdhoppe, blev fjärde. Den tempade mycket hårt där och medaljerna också. Resultatet 6,10. Det enda dåligt resultat om man tänker det är flicka som gör det. I höjd var du sjunde på 1,79 och sen var du också i mångkampen sjunde. Och det här är någonting som utav vidare berättigar till stipendium, blommor och medalj. Varsågod. Återväxten är tryggare i kommunen, kan vi säga. Nu kommer vi över till orienteringen. Det som inte sa till början, men som också är glädjande, är så många idrottsformer som är på tapeten här idag, som vi märker. Och nu kommer till orienteringen. Det var för några år till, det var första gången med, det var då Thomas Järpi som då fick utmärkelsen. Jag kommer ihåg, det var då också så att samtidigt som hans pappa fick blommor, han har också klarat sig. Det är lite samma här idag också, tror jag, om vi tittar på det som finns här. Men i varje fall, de som flickorna som stod för mycket fin insats, så var då Yvonne Gunell, Linda Forsman och Marika Nylund som tog, eller det var andra, i FM för flickor under 16 år. Därför kan nämnas att Linda var tredje i för flickor under 14 i skol-VM i Sverige. Man tror det är mycket framgångsrika flickor som sitter här och som nu får komma upp och hämta sina blommor, medaljer och också stipendier. Nu har vi gjort så att ni får ett kuvert tillsammans. Ni får nu dela det eller slåss så som ni vill, om ni vill. Mm.
damerna, det var då 40 år, som vann sin framgång och blev andra i Bukavi. Och där kommer då Frida Forsman, Majlin Östergård och Mona Backman in i bilden. Jag tror också var inte med i fjol också. Det är fint att komma igen. Kom igen nästa år också. Eller så har det inga stipendier för dem, men det blir väl blommor och medaljer. Som då blev i år tredje i, som det heter, modifierad standardklass F5. Han ska få det här för blommor, medalj och stipendium. Är det riktigt som jag sa här? Är det ungefär rätta benämningen på? Det var ungefär, ja. Det låter bra här. Tack ska du. Stallkamrater, vad det gäller bilar, vi har en sådan också här, och det är då Håkan Kråkström som då blev andra i speedracing, heter det så, F5, och har också många gånger vunnit på ett lika utomordentligt sätt. Och det blir ett stipendium och blommor. Så kommer vi till en prestation som då utfördes i Innsbruck, och det var då Sixten Finnholm som stod för den. Han har också tidigare skymt i det här sammanhanget. Han deltar i VM för njurtransplanterade. Med andra ord, det är sådana som har fått en jury. Och det här har också liksom blivit en mycket stor tävling. Jag vet inte hur många som var med i den här tävlingen i år, men det var från Finland, så var det ju en hel flygplan nästan som reste dit. Och dina placeringar där, som var på 5000 meter landsväg, så blev du andra. På 1500 blev du tredje. Och för att inte gå för hackor där, eller så vill jag nämna resultatet 4:34:77. Så man ska kunna löpa en hel del reklans i detta sammanhang. Sedan var du höjd 30 på 1:55. Det här betyder att du ska få medalj och du ska få blommor. Klart, vi som ska få medaljerna och stipendierna, så då löpte upp två till mitt alltsammans. Och det här var då en helt ny idrott, och det här var ju det som vi diskuterade först, om det hör till, men det är helt klart att travsporten hör också till, motorsporten hör också andra. Och här kan vi då se namn som kommer fram i första här, så ett mycket känt namn i travsport, åtminstone minns jag från min barndom, hur vi stod och tittade med förundran på en viss instillare som hette Vista Corvetti, var det så? Och det var din pappa som körde. Idag är det Rune Granqvist som vinner framgångar på banan, och han har gjort, han blev etta, och det här var då i FM trav, vad det för, hur heter det, var det för travkuskar, eller var det FM trav, eller hur heter det här? Det var FM-kuskar. FM-kuskar, ja. Amatörkuskar. Amatörkuskar, ja. Du blev etta där. Och det ska du ha en miljon medalj på blommor. Stallkamrat, jag vet inte om det heter så riktigt på hästspråk, men i varje fall, och det var då Mikael Forsell som var det samma tävling, eller? Ja. Som dagens, som det blev bredd. Jo, varsågod att komma hem där dina priser. Vera. I och med det här har vi delat ut de blommor, stipendier och medaljer,
och jag vill också på idrottsnämndens vägnar tacka er för era utomordentliga fina prestationer. Det var som Bodil sa här tidigare, det är utomordentligt stor PR för kommunen. Och så där när vi ser att ljusen brinner på bordet så kan man också säga att ni är både ljus- och glädjespridare. Jag skulle säga framförallt glädjespridare, för att nu har ni glatt många med det här året med era prestationer. Och jag vet hur det är när det kommer en sån här framgång. Folk pratar, folk är på gott och med vart man inkommer, det gratulerar, det dunkar i ryggen. Och det är ni som står för den, jag ska säga, för den möjligheten för oss att glädjas på detta sätt. Och vi talar också om att det är ljusare, det här ska jag säga kanske vägvisare, så tänker jag på just det att ni har ett föredöme för ungdomarna när ni håller på med idrottare. Det är många som ser upp till er och försöker bli och göra samma insatser i framtiden. Och det här är någonting som vi är mycket tacksamma för att ni kan hålla på. Och ni har också visat samtidigt att om man vill så kan man åstadkomma och komma fram till stora framgångar. Det här gäller inte enbart toppidrott, det vill säga också en lika stor del när det gäller handikappidrott eller veteranidrott. Genom ett föredöme är det säkert många andra som hakar på så att säga. Och tänker, det ska vi försöka också. Och jag vet hur nödvändigt det är just kanske i de åldrarna och i de omständigheterna att man får motivation att försöka på någonting nytt och förbättra sig. Och det brukar ge resultat inte bara den idrottsdel som man utövar utan i mångt och mycket annat. Ett stort tack för det år som har gått. Och framförallt så vill vi också ge ett vis tillönska framgång på det nya året. Och som redan sades här, vad vore bättre än att om vi skulle få en första dagen på året få pricka upp till almanackan den första framgången som ska få blommor, medaljer och stipendier. Riktigt lycka till! Tack! Precis som idrottsnämnden har jag också blivit chef för nykterhetsnämnden att uppmärksamma duktiga, främst ungdomar som har varit föredömmen. Ingvar var ju in på det här med föredömen. Jag ska assisteras här av vårt ordförande Sten Westerholm. Han ringde två gånger idag och försökte liksom få sig lös från sitt jobb och komma hit, men någon hade blivit sjuk på arbetsplatsen så han hann inte liksom få sitt program. Så liksom hans röst måste gå ut i etan och min röst måste gå ut här. Det finns många som nykterhetsnämnden har delat sitt pris så länge kommunen blev självständig, eller blev det storkommun som 77, så fortsatte vi traditionen som dåtida gamla bedesör i nykterhetsnämnd att hålla på med ett tiotal år, så fortsatte vi då att dela ut ett pris. Och vi brukar välja en klocka, jag brukar säga lite bättre modell, inte något sådär Taiwan eller något sånt här, om man vill få ha lite reklam. Och det är några som i den här gruppen redan har fått det här priset för några år sedan. Och det är väldigt svårt det där då man ska börja välja ut personer och dela ut dem, så alla är lika duktiga. Men vi vet liksom bara att vi har möjlighet att ge ett i året. Det betyder nog att det är många som vi måste tyvärr hoppa över. Det är inte medvetet, men det har bara blivit på det här viset. Vi har mycket duktiga orienterare i kommunen. Vi har uppmärksammat den tidigare. Vi har en trio som sitter här idag. Vi borde få en klocka vara allihopa, men vi har måste som sagt välja lite här. Och valet har då denna gång fallit på Linda Forsman från Ersebö som vi då vill överräcka årets klocka. Och hoppas liksom att hon ska tänka på det här som i meningen med det här priset, att hon är ett föredöme, sunt föredöme för ungdomen. För idrott, sunt levande, hör ju ihop, åtminstone i pedagogik. Det kan vi nog liksom skriva under. Så då vill jag glinda dig då hela veckan i den här klockan och hoppas att du har framgång. Att det ska sporra dig. Du springer fotare än klockan. Vi har just fått vara med här om på kommungården i Vännäs. En ganska gigantisk prisutdelning. Det är nämligen så att Vännäsöre kommun och idrottsnämnden har premierat sina framstående prestationer under året som utförs av de som bor och verkar inom Pedersöre och har delat i olika idrotter.
Två av de som har varit med om denna prisutdelning har nu blivit med här. Och det är då Linda Forsman och också mamman som vi har här, Brida Forsman. Linda i fråga deltar då i klassen under 16 år och mamman deltar då i klassen damer 40. Och sporten som ni håller på med det är orienteringen. Om jag ska fråga dig Linda först. Hur länge har du hållit på nu med orienteringen så där ungefär? Jag vet. När började du, ska vi säga sådär, i stort sett? Kanske 8 år. Ja. 8 år. Och det betyder att du var ungefär 8 år och du började på med idrotten, ja. Som sådant. Ja. Vad var det som närmast väckte ditt intresse just för orientering? Var det att mamma höll på eller varifrån fick du det här intresset? Det vet jag. Det var roligt bara. Det var roligt, ja. Men det var det så att du följde med föräldrarna ofta när vi var ute och orientering på det sättet kom in på det här. Det vet jag nog. Ja, men du blir intresserad på något sätt i alla fall. Ja. Mm. Om du tänker då på i dagens läge, du tränar rätt regelbundet. Ja, det vet jag nog, jag tränar särskilt. Men att du håller på ändå, åtminstone en säsong så är du ute och löper och med kompass och karta, också mellan tävlingar eller bara tävlings? Ja, bara och sedan, en del tränar. Konditionsträning. Ja. Om vi ska tänka på några veckoprogram, hur många gånger i veckan ungefär håller du? Så det är den mest intensiva säsongen. Kanske 4 gånger. 4 gånger i veckan, ja, precis på det sättet. Du har gjort stora framgångar det här året, förutom att du då var andra i Bukal FM, så var du med i Sverige och löpte med stor framgång i skol-VM. Hur är din målsättning för framtiden? Det vet jag. Försöka vara bra, så bra som möjligt. Att bli bättre, ja. Ja. Det är riktigt att försöka. Och då kommer man att satsa på orienteringssporten. Ja. Hur är det, mamma? Det är väl roligt att ha en flicka som är så här framgångsrik när du själv håller på som du har gjort. Hur länge har du själv då hållit på med orienteringen? Ja, nu så länge som Linda har inte varit med för att jag började då efteråt och det har börjat komma hem och vara öronkläder och jag var så arg på dem och det var rakt och allt upp i halsen då det kom. Och så tänkte jag måste prova själv också för att de inte gav det var lite finare när man kommer hem. Men det gick inte. Ja. Så jag har hållit på kanske 5 år. Ja, och du tycker att intresse räcker till fast du har säkert en dubbelroll i det här sammanhanget. Dels ska du vara med och träna och du ska tävla och samtidigt ska du köta dig också om det här markservicen som det heter som är så viktigt att serva de andra. No, när man orienterar så är det ju så att var och en får sköta sig själv. För att var och en är ut en åt gången och då det kommer i mål så söker det någonting i väskorna att äta. Och när man kommer hem så var och en lägger sin kläder i maskin. Och så sköter man sin rester. Så det går nog. Jo, man uppfattar sådär utifrån just det här att då gäller orienteringssporten så det är ett särskilt släkt ni håller på. Alla sysselsätter sig själv på ett visst sätt och tar också ansvar för sig själv. Men har en väldigt fin gemenskap. Det är något som är mycket utmärkande för just den idrotten. Vi ska också komma ihåg att ofta är det just det här förhållandet att det är hela familjen som är med när ni far ut. Och säkert har ni här ett gemensamt samtalsämne som ni diskuterar mycket. Ja, det är mest om vi far så är det ju tyst. Allihopa är lite trött och man ska ju fara tidigt på morgonen. Men när man kommer hem då har man ju betalat en hel vecka efteråt. Vad man har missat och mest är det om man har missat någonting. Finns det alla och försöka ta igen. Precis det. Hur blir din roll i framtiden? Ska du träna och satsa som tidigare eller ska du mera ta dig an den här rollen att sköta om den här servicen eller har du tänkt det? No, inte har jag tänkt att träna och vara egentligen bättre. Man är ju med bara för att man ska vara med där och delta i deras. Man kan mer leva i det om man är själv med. Och som förälder du är säkert beredd att stöda Linda så långt det är möjligt så att hon ska kunna utvecklas och åtminstone så långt som hennes egna ambitioner sträcker så vill du säkert vara med och stöda. Jo, no, det är ju att om inte någon ställer upp för det inte kan det göra något själv. Det kommer inte någonstans, det är ju där hemt då. Det är så, jo. Vi får se att det här är mycket trevlig sysselsättning för hela familjen som vi redan nämnde här. Vi får önska er riktigt lycka till i er fortsatta strävanden i framgångar. Jag vill tacka för det här tillfället. Tack ska ni ha. Ända sedan 1977 när Bredesjö blev
stor kommun, eller den fick den omfattning som den har idag, har vi delat ut då stipendier i de så kallade traditionella idrotterna. För några år tillbaka märkte vi att intresse bland handikappidrott och andra idrotter blev mycket starkt också i kommun, och då beslöt vi att vi skulle också börja premiera de som då har framgångar i dessa idrotter och discipliner på FM eller högre nivå så att säga. Vi har två representanter här bredvid mig just för idrotterna. Om jag då vänder mig till dig först, Rune Granqvist, du blir då finsk mästare för amatörer detta år inom transporten. Och jag skulle först vilja fråga dig hur länge du håller på med din så kallade specialidrott. Jag har väl tävlat med hästar i cirka 20 år, men sysslat med hästar sen jag kunde börja gå egentligen. Jag har haft hästar alla tider. Jag vet att det har traditioner hos er, och det är ju inte bara det där att vara på banan och köra, och det, utan det är mycket som hänger samman med det här. Du föder upp också det som du har, eller har du köpt det som du nu har på topp idag? Jag har både köpt och egna uppfödningar att tävla med. Kanske i dagens regel jag tror jag tävlar mest med inköpta hästar som har gått bäst och klarat sig bäst. Men egna uppfödningar har också gått ganska bra. Det var just för det var dragkuskar i amatörklass som du då vann din framgång första priset nu här på höstkanten. Kan du så där kort berätta om vad det här går ut på, den tävling som gjorde att du blev finsk mästare? Det började väl i oktober. I Vasa hade uttagning att tävla med en egen häst som heter Blue Jenki, som en egen uppfödning. Och vann uttagningen där. Och som fortsatte vi då till final i Jyväskylä den 13 december. Som jag då vann totalt sett, jag tror det var två andra pris där i tävlingen. Och efter det här så blir det som EM-tävling på vår vinter någonstans ute i Europa, om Europamästerskapet. Hur mycket tid ungefär ska vi säga per dag, per vecka tar transporten av det dagens läge? Det här är inte bara en hobby, utan det här är också en mycket stort intresse om man ska orka hålla på och komma fram till framgång som du har gjort. Det tar egentligen all tid man har extra, lite till egentligen, så det är ganska allvarsamt. Det är alldeles klart att det är förstås att hästen ska vara trim, men också kusken ska vara trim. Håller du på med något sådant själv förutom att du kör och håller på med hästar, eller hurdas det bra grundkondition också för en travkusk? Jag motionerar inte själv någonting egentligen. Enda motionen man får är då man är ute med hästen och på träningslängd så promenerar man ofta vid sidan och kilometer varje gång. Just det, ja. Om du tänker på framöver här, är det en målsättning för nästa år och framöver? Lika hård satsning på det som du håller på med? I dagens konkurrens så måste man satsa minst lika hårt och kanske hårdare om man ska vara med och tävla om första placeringarna. Och det är din vilja det att du ska försöka vara med? Det är det som håller upp intresse. Det är riktigt det vi ska hoppas att du lyckas med det här. Vi har då lite längre bort här har vi då Sixten Finnholm. Du var då tidigare en aktiv idrottsman i ungen nu, men alltså junioråldern och också då senioråldern höll du på med friidrott och nådde rätt stora framgångar på DM och också SFI-nivå. Sen kom då en sjukdom som gjorde att du var tvungen att upphöra med det här. Sedan har det rädd upp sig, och i dagens läge då så har du börjat på nytt med idrott och kommit då just in på handikappidrott, och det var då för njurtransplanterade som du då deltog i Innsbruck och vann Icke Vandlen blir tvåa på 5000 meter och var du tredje på 1500 meter på en rätt så ypperlig tid. Vad är det som gör att du har fortsatt? Nu är det gamla intresse som sitter i, eller vad är det närmast? Ja, både intresse för idrott och sen att jag kom igång med den här sporten tillbaka och träffade här kamraterna som är med på de här tävlingarna för det handikappade, så, eller njurtransplanterade som heter, så är roligt att träffas och sen att försöka hålla bra kondition. Alldeles riktigt. Hur är det annars just denna tävling som du då hölls Innsbruck? Det var då ett VM just för denna grupp. Hur många var med där? Har du en uppfattning om det? Och kan du berätta lite ramen runt den här tävlingen? Ja,
Det finns ju flera idrotter, inte bara friidrotten, det är ju bollsporter och simning, golf, olika sporter som är med, så att det är ganska många deltagare. Jag kommer inte på rak arm ihåg hur många deltagare som var med nu, men att det var väl från 27 olika länder som deltog. Om vi tänker på den i klassen som du deltog i, hur många deltagare var det där ungefär per klass? Ja, det varierar ganska mycket, men att på det här landsvägsloppet var vi kanske en 30 stycken deltagare, 1005, kanske en 20. Höjd var det något mindre, att där var det kanske 15. Men det är uppdelade där då som är juniorer och senior och all boys, eller lite som över 35 år. Aha. Jag vet att du är tränare för flera av våra aktiva friidrottare. Hur är det med dig själv innan du tränar någonting själv inför de här tävlingarna? Eller hur är det med den saken? Lite sparsamt när det blir andra saker som tar tid. Men man försöker ändå, försöker hålla upp konditionen. Sen när det är arbete som gymnastiklärare så får jag en viss gratis träning. Ja, det är klart att det som gymnastiklärare så får du en hel del och kanske lite länkar till och så ger det just den här grundkronan som du behöver för att göra 1005 på 434 som du då gjorde där i Innsbruck. Mm. Hur är det framöver? Har du för avsikt att fortsätta med att hänga med just på den här nivån då gäller handikappidrott? Jo, nu siktar vi framåt hela tiden förstås att vara med. Dina personliga erfarenhet av det här, vad skulle du säga att andra, det finns ju kanske inte så många njurtransplanterade, men det finns ju inom andra som är handikappade. Vad skulle du vilja säga åt dem? Är det värt att vara med och satsa? Ja, utan vidare att det ger mycket att vara med, både det här gemenskapen. För att jag vet att nu då vi är som på det här, från olika länder så allihopa har vi gemensamt en sak. Att vi har fått en njure och det gör att man känner igen sig själv och andra. Man har lätt att få kontakter. Det är alldeles säkert det att det här är någonting som ni har helt gemensamt alla, därför att det är bara endast det som har fått då en jury som får vara med i dessa tävlingar. Men det finns ju som sagt andra idrotter. Jag vill ju hoppas det att du ska få många efterföljare just inom handikappidrotten. Folk ska vakna upp för det här. Det finns någonting att hämta ur det här. Just den gemenskap och den vänskap som föds med att vara med i sådana här sammanhang. Tack ska du ha och vi ska önska dig lycka till framöver.